Det susar i sälen. På mitten abborre, fluffiga åkande, huvud undan gömt långt in i fjädrar, verkar det så nära dem för att vara lätt smekte. Hade de försökt, även de fina tips av hans plumped ut plumage ritat tydligt på den upplysta skärmen. Det här är en mening ur en bok som säljs på Bokus och Adlibris sajter. En bok som Paul Hagströms dotter fick i julklapp. När vi skulle öppna den och börja läsa så tänkte vi att det måste vara något tryckfel eller någonting först. Då. Men sen så bläddrar jag igenom sida för sida och det blir roligare och roligare. Stoppade, du dumröv, ropade råttan från botten av båten. Den klassiska barnboken Det susar i säven har kunnat översättas till svenska med hjälp av bristfälliga automatiserade översättningstjänster efter att upphovsrätten gått ut. Och genom att upphovsrätten gått ut så kan självutgivare sälja versioner av böcker via etablerade bokhandlare. Såväl Bokus som Adlibris har plockat bort automatiskt översatta böcker från sina respektive sajter efter att Expressen hört av sig. Mitt hjärta ganska misslyckas mig när jag tänker på hur jag kan ha förlorat en vackra lunchkorg. Ja, jag har varit en fullständig röv och jag vet det.